skrev så himla många namn av era, namn. Och jag kan tyvärr inte de här alla. Vi har gjort två sådana här videor tidigare. Och det kan som sagt hända att ditt namn har varit med innan. Men i så fall kanske det kommer igen. Jag kan inte hålla koll på alla namn jag har sagt. Det kan ju vara flera som heter det. Kärlek.
Yeah.